Hej allesammans och välkommen till ytterligare en adventskalenderöppning här på min kanal. Idag är det inget mindre än NYX Professional Makeups, deras Diamonds and Eyes Please. Och det här är en supersöt, rosa, blingad adventskalender. Och NYX hade en superfin kub förra året och NYX är alltid en kalender som ni frågar väldigt mycket om. Jag har köpt den här på Åhléns. För det var där den kom ut först, den kostar 799 kronor, men jag såg också att Look Fantastic faktiskt har den här och 12 dagars kalendern med läppprodukter. Och den är faktiskt billigast på Look Fantastic, men jag länkar alla sidor ni kan handla på nedanför här. Åhléns, Lyko, såg att den finns på nu också sådär. Om ni är sugna på att titta den, men om ni vill beställa 12 dagars, jag har inte beställt den än, om ni vill se 12 dagars kalendern ifrån NYX. Så gör jag gärna det också givetvis, det beror på om ni tycker att det är värt det eller inte. Nu tycker jag att vi börjar med dagens lilla adventskalenderöppning. Prenumerera om du inte redan gör det, det betyder jättemycket för mig och det är helt gratis för dig. Använd också jättegärna mina reklamlänkar om du inte redan gör det när du handlar saker. Det kostar ingenting för dig som sagt, men det gör att jag kan fortsätta öppna massa galna adventskalendrar för er utan någon större eftertanke. Så nu tycker jag att vi kör igång, lucka nummer ett är här uppe. Och jag har min dåliga pincett för jag har fortfarande inte hittat min bra. Jag ska leta efter den sen. I lucka nummer ett ifrån NYX Professional Makeup så är det NYX Professional Makeup Matte Lipstick i färgen Perfect Red. Och det kan man ju verkligen kalla den. Kolla vilken Perfect Red. Ser jättefin ut. Det här måste vara en ministorlek trots att det är ganska stort. Det här är, syns du hur många gram det är? 1.8 gram, det är en del läppstift som inte är större än så här, så det är en ganska trevlig storlek tycker jag. Kul också att börja med det röda läppstiftet så vi får det lite ur vägen. De verkar ligga i ordning, vilket den här damen uppskattar stort. Vi går vidare till lucka nummer 2. Nej, åh jag har den här och jag älskar den här. Det här är NYX Professional Makeups Born to Glow Liquid Illuminator. Och det här är i färgen Sunbeam, som är den ljusare av dem. Och det här är alltså den pärlrosa kanske man kan kalla den eller så. Jättekul, jag kommer inte bryta den här för att jag har redan den här i fullstorlek. Svinbra flytande highlighter, perfekt att blanda in i foundation eller lägga uppe på för extra glow. Oavsett, en jättefin liquid illuminator. Och det är 13 ml, så ungefär en halvstorlek. Helt fantastiskt. Lucka nummer 3 öppnar vi då. Lucka nummer 3. Nu ska vi se. Här är ett soft matte lip cream. Jag har ju väldigt, väldigt mycket produkter från NYX förresten, så jag kan inte öppna så himla många och visa er för att jag har redan alla, jag kan inte bryta onödigt. Men det här är i alla fall soft matte lip cream i färgen Canes. Och det här är en av mina absoluta favoritfärger från NYX. Det är en ganska varm rosa nude som verkligen är superfin på en ljus till ganska hög medium hudton om man säger i mörkhetsläge. Men perfekt om man är lite mörkare så är den jättefin att linea med en brunare lip liner och sen lägga den bara lite i mitten. Fantastiskt fin, älskar de här storlekarna också. Så lätt att ha med i handväskan eller byxfickan eller arbetsbyxan för den delen. Oj, nu höll jag på att stoppa nageln i den, eller pincetten. Det här är en eyeshadow, vi brukar inte få ögonskuggor så ofta, i färgen Glam Purple som är en jättefin ögonskugga. Det här måste vara något speciellt bara för kalendern, för att deras vanliga ögonskuggor kommer inte i det här formatet. Men den här ser jättefin ut, ser ut som en duochrome i lila och rosa. Bra mix, läppprodukt, lite flytande highlighter, ögonskugga, en till läppprodukt. I'm in love. Älskar också att de är i ordning, det gör mitt liv so much easier. Oh, en lipskrubb. Den här fick vi även förra året och den här har jag använt slut på, älskade lipskrubben. Det här är alltså en läppskrubb till läpparna för när de är torra och fnasiga. Absolut fantastisk, lätt att använda, lätt att applicera, väldigt väldigt dryg. Jag hoppas att vi får läppbalsamet också för att det är galet bra. Och jag brukar matcha dem väldigt väldigt mycket. Lucka nummer 6 är ett Butter Gloss. I love glosses. Det där har ju verkligen ändrat sista året. Tidigare år så har jag ju inte varit så pepp på läppglans, men jag älskar ju numera läppglans. Det här är i alla fall i Angel Food Cake. Jag tror inte att det är en variant som jag har testat eller har. Super nice formula på Butter Glossen kan jag säga. Jag tror att det är en formula som många av er tycker om. Lucka nummer 7.
Åh, glitter, eller skimmer. Här ser det ut att vara en, den heter Crystal Eyeshadow. Och ska jag röra? Ska jag röra? Jag vill röra. Det är i alla fall en jätteskimrig silver typ. Lite sotigare silver typ. Jag ska inte röra, men jag vill röra. I lucka nummer 8. Oh, this is everything lip oil. De här har jag några stycken av. Det här är i färgen sheer. Jag vet inte om jag har den här, om den heter sheer verkligen, men lip oilsen är mer, det är mer slip, de blir inte lika kladdiga, utan de ligger verkligen mer som en, som en olja på läpparna snarare än ett gloss. Det är väldigt svårt att förklara, men väldigt väldigt bekväma. Också väldigt bra att låsa in fukt med. Att ha ett läppbalsam under och sen lägga en olja gör att allting låses fast, which I love. Det var nummer 8 då. Då fortsätter vi på 9 här. Älskar att de ligger i ordning. Det gör mig mycket glad. Den är också mycket lätt att öppna och proppa ur saker. Det här är också en This is Everything Lip Oil. Och det är Sheer Blush. Den här har jag. Det vet jag. Den här har jag använt väldigt mycket faktiskt. Fantastiskt bra. De är ganska olika i färgerna. Även om det kanske inte upplevs så. Lite tråkigt att de ligger efter varandra. Men jag kan se bortom det om resten av kalendern är trevlig. Sedan har vi lucka nummer 10. Där har vi också en Born to Glow Liquid Illuminator i Gleam. Som jag antar är den lite mörkare varianten då. Ändå bra att man har dem i olika färger så att det passar för fler människor såklart. Men exakt samma produkt har vi inte någon annan eyeliner liknande, eller eyeliner liknande, highlighter liknande som vi hade kunnat få i mörkare färg, tänker jag. Så att man slipper ha samma typ av produkt. Men jätteglad med färgvalet att det finns för fler människor. I lucka nummer 10 så är det ett soft matte lip cream igen. Och det är i färgen Roam, som är en lite mörkare, ganska mycket mörkare rosa, eller varm rosa sådär. Den kanske ser ganska jättefin i alla fall. I like it. 12. Snälla, en ögonskugga till där. Om vi följer temat så borde det vara det. Nej, ja! Här är Lip Loving, nu ska vi se här. Lip Loving Balmet som jag pratade om. Det här är skit nice. Ibland så brukar jag återfukta läpparna, låta det sitta på en stund, sedan skrubba dem och sen återfukta igen. Det ger ett perfekt resultat. Jag älskar de här två produkterna ihop. De jobbar skitbra. Det är verkligen en toppis hos mig. I, oj oj, i lucka nummer 13 så är det, oj, de har bra mix i år. Deras HD Finishing Powder i Translucent. Älskar det här pudret, jag tycker att det är jättebra puder. Tänk på att inte ta alldeles för mycket bara, då blir man lite askig eller lite vit. Det har jag upplevt på några, jag sminkade några vänner i, när vi skulle ut innan jul förra året. Och en av kvinnorna som jag hängde med är lite mörkare än mig, ganska mycket mörkare än mig. Och hon, henne sminkade jag med det här och det blev lite askigt. Vi kunde rädda upp det, det var inte kaos, men tänk bara på det att den kan bli lite vit. Men jättekul att de blandar så mycket, hörni. Sedan är det lucka nummer 14. Och där är det ett matte lipstick till. Och det här är i färgen Natural. Oh wow, det här skulle ju vara min perfekta rosa, hörni. Superfin matt läppstift. De här formerna är jättebra. Och bra färgval tycker jag, båda två. Lucka nummer 15. Vi är över halvvägs förresten. Väldigt lätta sådana här att öppna. De bråkar faktiskt nästan ingenting alls. Sen är det ett buttergloss. Det här är definitivt en färg som jag redan har. Det här är Crème Brûlée som är deras bästsäljande, tror jag. Eller en av de bästsäljande i alla fall. Eller ska vi en sån här. Buttergloss är så härliga just för att de är lite tjockare. Så de sitter kvar på läpparna väldigt bra. Trots att de lämnar en väldigt fin glans. De klibbar ju av på allt givetvis, för det är ett gloss. Men väldigt, väldigt trevlig. Sedan har vi lucka nummer 16. Vi ser här, det gick med nageln till och med. Oh, shimmer. I love shimmer eyeshadows. Det här är Golden Bronze eyeshadow. Satan vad fin. Oj, oj, oj. Oj, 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 vad fin. Oj, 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 vad fin. I love it. Bra mix hittills. Vi går ner till lucka nummer 17. Som också är en ögonskugga, I think. Ska vi se. Det här är, den var väldigt lik. Det här är också, det här är Bronzed Goddess. De här var väldigt lika.
Vi ska se. Alltså väldigt lika. Den här är, oj, den här i botten här som heter Bronzed Goddess. Den är lite varmare än Golden Bronze, men det var inte så stor skillnad. Nu ska vi se. Här var det mitt som. Lucka nummer 18. Där har vi ett matt lipstick i en mörkare färg. Kolla, en mörkare lila. Det här är Siren. Mm. Perfekt nu till vintern och hösten. Så jävla snyggt med en mörk färg. I love it. Speciellt i en matt färg, tycker jag. Lucka nummer 19. I lucka nummer 19 så har vi ett matt läppstift till. Och det här är i Whipped Caviar. Åh! Den här ser ut att vara lite kallare, lite mörkare än den rosa vi fick förut. Åh, oh, så himla snygg. Den där tror jag kommer passa riktigt många människor. Och den matta formulan är som sagt bomb. Sedan kör vi nummer 20 om jag hittar kanten. Och där har vi en till ögonskugga. Älskar ögonskuggor. Det här är Rosé Gold. Det ser mer ut som en antik röd eller så, men jättefin verkligen. Åh, oh, men det är bara skimmerskuggor och jag antar att det är väldigt inne när det är vinter och så. Men jag hade gärna sett några matta också så vi hade kunnat göra en full look. Eller kan man göra med en skimrig givetvis. Men ni fattar vad jag menar. Jag gillar lite matta med. Vi kör lucka nummer 21. Och där har vi HD Studio Photogenic Eyeshadow Base. Det här är alltså en ögonskuggsbas. Perfekt liten förpackning. Det här gillar jag att få i adventskalendrarna. För det här är en sån här grej. Åh, ska jag köpa en ögonskuggsbas? Ska jag inte? Men alltid kul att testa en liten förpackning. HD Studio Eyeshadow Base. Har inte testat, men hört bra saker om. Så den får vi definitivt testa. Lucka nummer 22. Åh, gud, är det någonting? Gud, vad fin. Oj. Vet du vad den här påminner om? Ni har inte sett den videon. Men NYX senaste palett har en skugga som ser ut exakt så här. Som är så jävla satans fin. Hoppas att den här är lika fin. För den här ser magisk ut. Åh, hur mycket fina skimmerskuggor. Jag måste välja ut några som jag sparar i alla fall. Lucka nummer 23 är ett buttergloss i färgen Tiramisu, den har jag också. Ganska mörk rosa. Jättefin på många olika hudtoner. Och sista luckan är då nummer 24. Och i lucka nummer 24, ska vi se här, så är det en pore filler. Wow! Det här är deras primer till ansiktet i pore filler. Gud vad roligt, det här är en halvstorlek ungefär också. 11 ml, jag kan tänka mig att originalet är 30. Jättebra grej, inte en favoritprodukt hos mig för att jag har inga problem med porer. Men jättekul grej att skicka med i kalendern. För det första, NYX har lärt sig. Det går inte, även om de har jättemycket ögonskuggsprodukter, eller vet du det, läppprodukter, så kan man inte bara ha läppprodukter i en kalender. Och det har de verkligen gjort. Det är roligt här, det är puder, det är liquid illuminator, det är två färger, det är ögonskuggor, det är läppprodukter, det är pore filler, det är jättemycket roligt här i. Ni får en liten sammanfattning i bild just nu så att ni inte glömmer bort vad som är här i. Men verkligen en rolig adventskalender tycker jag. Definitivt de värt mellan 600 och 800 kronor då, beroende på vart du beställer den någonstans ifrån. Glöm inte bort att använda givetvis rabattkoder och sånt om ni hittar en. Jag vet att flera ställen erbjuder det. Men jag lämnar alla reklamlänkar här nere. Verkligen en rolig kalender om man gillar smink, hörni. Det skulle jag säga. Inga crazy grejer men roliga saker. Så himla kul. Tack så mycket för att ni tittar på den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Och sen så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!